I den här korta filmen så tänkte jag berätta om hur vi valt att arbeta med IKT under vårt tema Välja sida, som var en storyline som handlade om andra världskriget. Vi hade flera IKT-syften med det här. Dels att få eleverna att använda sina klassbloggar, att de skulle få pröva lite olika verktyg att redovisa, att pröva geocaching i undervisningssyfte, att låta dem göra interaktiva laborationer, att använda Facebook i undervisningen och att lära dem att vara källkritiska på nätet. Vi hade en uppstart där alla elever fick lyssna på tal från olika ledare och hur de såg olika på en specifik händelse i början på kriget. Och de här talen hämtades från internet och vi la också ut talen på elevernas lärportal så att de kunde lyssna och läsa flera gånger om de behövde under tiden som de löste den uppgift som de hade i samband med de här. Det var meningen att eleverna skulle söka till olika organisationer och vi hade 4 stycken som de fick välja på: Röda Korset, SS, motståndsrörelsen och att arbeta för Raoul Wallenberg i Ungern. Och när eleverna skulle välja det här så valde vi lärare att spela upp ett litet spel och försöka värva så många som möjligt till den organisation som vi själva hade. Sedan skapades det 3 grupper. Röda Korset och Raoul Wallenberg-gruppen fick bli en gemensam grupp. Och skapades grupper på Facebook så att vi skulle kunna hålla kontakten med våra grupper via den. Och på den här på Facebook-gruppen så lades det upp information som var viktig för eleverna, som ibland var hemlig, som de inte fick delge de andra grupperna. Vi hade också förmånen att få en almanacka från Forum för levande historia. Den här användes som ett pass för eleverna och de fick sätta in sitt foto och så fick de en stämpel och vilken organisation de tillhörde. Och meningen var också att de efter varje utfört uppdrag skulle de få en stämpel i passet. Det första uppdraget var att berätta om den egna organisationen och vad den stod för och vad den gjorde. Och eftersom de skulle hämtas mycket av informationen från nätet så tänkte vi att här behöver de tänka källkritiskt och fick några saker med sig att tänka på. Till exempel, vem har gjort webbsidan? Är den pålitlig? Är den organisation eller är den privatperson? Vad är syftet med webbsidan? Finns det någon organisation som vill påverka oss på något speciellt sätt eller något företag? Hur ser webbsidans källan ut? Ser den trovärdig ut? Funkar alla länkar och så vidare? Eller är den slarvigt gjord? Finns den här informationen att hitta någon annanstans så att jag kan lita på den därför? När de var färdiga så skulle de redovisa genom någon form av fotostory eller något radioprogram eller någon film som de skulle kunna lägga ut på hemsidan. En del valde att bädda in, en del valde att göra länkar. Och när de hade klarat av sitt första uppdrag så fick de en stämpel i sitt pass. Det viktigaste uppdraget på slutet det var att de som var i Röda Korset och svenska delegationen skulle få i uppgift att rädda och förflytta judiska flyktingar. Motståndsmännen skulle förstöra så mycket platser som möjligt för nazisterna och SS-männens uppgift var ju att förhindra att Röda Korset och motståndsmännen lyckades med sina uppdrag. Och för att göra detta lite mer levande tänkte vi att vi skulle använda geocaching. Och geocaching är ju att man gömmer skatter kan man säga och sen så får man koordinater och så letar man reda på de här koordinaterna via sin mobiltelefon. Här letar eleverna efter en speciell cache och de var på ett träningsläger där det handlade om att de skulle hitta så många cachar som möjligt och i varje cache så låg det en lapp med en livsmedel och alla de här livsmedlen fick de sedan när de kom tillbaka till baslägret. Utav de som de hade hittat och sen så skulle de då göra en god soppa utav de här livsmedlen. Och det vart det, alla lyckades och så det var ett lyckat träningsläger. Och så fick man en stämpel i sitt pass när det var avklarat. Inom biologin så jobbade vi med näringslära och hittade då URs material som de har som heter Fatta katastrofen och där man kan gå in på och hjälpa människor på olika sätt och vi valde då naturligtvis den som heter matbrist så den gick eleverna igenom och gjorde. Och dessutom så använde vi då PETS simulering när det gällde näring som handlar om att man ska tala om hur mycket en människa ska äta och träna och så vidare och sen på sikt så kan man få se vad händer med den här människan och den här människan som Erik har tagit den var död efter 1 år på grund av svält.
Och så efter det här, efter utfört uppdrag, så fick man stämpel i sitt pass. Sen var det dags för den stora räddningsaktionen och vi använde då redan befintliga cacher som fanns i Norrtälje och runt om Norrtälje, och så la vi ut våra egna bredvid de här. Och då så var det små lappar som handlade om vad de hade lyckats med. I det här fallet så handlade det om att man hade sprängt någonting. De fick ut de här cache-numren, koordinaterna. Det här är motståndsrörelsens cachar som de ska försöka hitta på och som de lägger in på sina mobiler, och sen så kan de leta efter dem. Så här kunde lapparna se ut. Båda de här handlar om att det gäller att rädda flyktingar. Här är Röda Korsets och Raoul Wallenbergs grupper, deras cachar som de skulle hitta, och det gällde att snabba sig på så inte SS-männen hann före. Här är några som letar cachar mitt inne i stan. Det fanns ju både inne i stan och runt om Norrtälje. Här är några som har hittat en cache och som de har kommit och lämnat till oss som var i ledningsgruppen. Och då så håller vi kontakt via Facebook och talar om att nu har det hänt grejer och nu är det familjer som är räddade. När allting var avslutat och dagen led mot sitt slut så vart alla deltagare bjudna på bullar och choklad på Stora torget i Norrtälje, där vi samlades, där vi hade vår samlingscentral. Och så fick man via Facebook reda på hur det hade gått under dagen och hur vi hade lyckats. Och efter aktionen så fick man en stämpel i sitt pass. Den sista uppgiften var att man skulle fått via FN, och det var att man skulle berätta om de viktigaste händelserna i kriget och vad man hade varit med om. Och sedan så la man också ut det här på sina hemsidor. Men det här var ju i form av en faktauppsats. Tack för att ni har lyssnat. Och vill du veta mer om hur vi arbetade med det här, så är du välkommen att höra av dig till 7-9-laget på Lommarskolan i Norrtälje.